Välkomna tillbaka allihopa till Smartare Fitness-podden. Ni har eran kära David Haron här som pratar som vanligt. Och den här gången har vi faktiskt, eller jag har faktiskt bestämt mig för att våran interna Christian Hiller, a.k.a. certain skribent, a.k.a. expert, a.k.a. nu måste jag lyfta upp honom ordentligt här mm -hmm. så att ni känner att så här, det här vill jag lyssna på. Han kan sin grej, i alla fall. Han är liksom en kandidat inom eh, sports science. Så han har liksom inte gått en onlinekurs och eh, kört eh, liksom några bicepscurls och sett att men det här tycker jag ska alla ska göra. Så han har pluggat, eh, han har lite studieskuld. Har han, <laughs> exakt, så han är tillbaka i alla fall. Välkommen! Tack! Kul att vara här. Ja, ah, exakt. Du har till och med fått åka hela vägen från Göteborg till Stockholm. Ja, ah, men du bor på någon eh, ö. Ja, du bor eh, ute på sjön Skärhamn. Ah. Shoutout till alla göteborgare. Eller? <laughs> inte riktigt Göteborg. Men, ja, det, det är inte Göteborg? Nej, det är västkusten. Är det. Så du får åka jag norr fattar. en timme från Göteborg. Jag sen är jag ut västerut. Jag men, du men, är inte från Göteborg eller? Jag är uppvuxen i Lammeter som ligger du, utanför du Göteborg. En flygplats? Ja precis, det säger alla. Alla tror att det bara är en flygplats. Det roliga är att Lammeter flygplats ligger inte ens i Lammeter Utan det ligger i en ort som heter Härryda. Sen ligger Lammeter innan Härryda. Ja det är så pass, okej. Okay. Jag har ju för fan uh, varit på Landvetter flygplats väldigt många gånger. När jag bodde i Borås flög jag extremt till Stockholm. Mm. Um, men uh, jag sket fullständigt i vart Landvetter låg, om det låg i Landvetter ja, eller inte. Så. Jag tog bara direkt bilen från Borås till Landvetter och flög till Stockholm. <laughs> men um, jag har faktiskt noll koll. Men uh, Göteborg har jag bra koll på. Mm. Där har jag varit och jobbat. och köttat på också en del och pluggat också faktiskt. Men, mm. eh, men eh, okej, okay, så du är lite, lite, lite en timme typ från Göteborg eller? Ja, det kan man säga. Ja, jag fattar. Eh, ja, lite bonde då. Mm, de plocka. säger det. Eh. Hur många människor är det som bor i din kommun eller ort? Eller <sighs> stad? Vi... Är det en stad? Eh, nej, på. men det är en liten, eh, liten kommun kan vi kalla det. Jag så eh. det är inte ens en stad? Nej. Det hade varit lite åt tio att säga att det är en stad. Men kan vi vara en 3-4 tusen kanske? Ja, ah, det är så pass lite. Ja, ah, på, i det. just Skärhamn då, den orten på Tjörn. Sen är Tjörn en ö med flera små orter på liksom. jag fattar Då är vi några fler. Men jag bor väl i den mest centrala delen på Tjörn då. Jag fattar. Som jag fattar. Ah, ja, men nu är det storstaden Stockholm yeah. och på i poddstudion här och ska leverera. Så vi ska ju prata om någon, första avsnittet här kommer vi ju prata om eh, någonting som har florerat rätt mycket på sociala medier både jag och du var ju lite grann smånojiga över om det här är ett bra poddavsnitt eller inte mm. för det är lite så svårt, lite tekniskt. Men sen så tänkte vi så här, vet du vad? Ni ska få lära er. Det här måste vi ta upp. Mm. Vi kommer säkert ta upp det på flera olika sätt. Christian kommer säkert få skriva och illustrera också. Men det är någonting som florerar väldigt mycket inom eh, hypotrofi, gains, fitnessvärlden. Eh, kanske inte fitnessvärlden i form av att det är fitness-influencers, utan det är mer, mer, mer liksom inom nörderi-forum. Liksom mm. eh, om man säger så här, vad man nu ska göra. Och det brukar oftast komma i slutet. Det som, det som lyckas, det kommer sen till fitness-influencers. Och ja. sen så säger alla det här. Ja. Eh, så de, så oftast är det influencers som ah, ja, men det här verkar vara någonting som som har växt, så nu kör vi på det. Ungefär som typ så här Kardashian bara, ah, ja men blodsocker är ju bra, kanske ja. vi ska köra på det. Så hon har sina blodsockertabletter nu, eller fan det är. Oh, det är just. sin Osempic, Natural och oh, Ja herregud. Men, men innan det här nu kommer ut till allmänheten för mycket, det har kommit ut till fitnessnördarna mm. och folk som gillar träning och folk som gillar att bygga muskler. Så tänkte jag att vi i alla fall har ett avsnitt om det. Och eh, Det kommer handla om en trend som handlar väldigt mycket om att man ska träna i det stretchade läget. Ja. Eh, på engelska brukar de säga stretched, stretch mediated hypertrophy. Mm, precis, då beskriver man ju den hypertrofin som man förväntas se efter att man tränat i de här utsträckta lägena. Mm. På engelska så pratar många mycket om length and, uh, partials. Att uh, du liksom gör... Men kortare kontraktioner men som sker ute i det väldigt utsträckta läget. Liksom. Jag, ska, jag ska förklara på svenska. Ja. Partials, halvreps. Ja. Uh, fusk. Tänk, tänk, tänk standard gymbron som kör halvreps. Mm. Men i det här fallet gör man det i det utsträckta läget. Så de gör inte det högst upp i en så De gör det längst ner till mitten typ. Ja. Uh, och det, det, så att innan vi liksom går in och springer för snabbt så vill jag gärna att alla är med på det här. För att är man med på, får man en bild av vad vi pratar om så kommer resten av avsnittet bli väldigt mycket enklare. Det var det som var min idé. Och därför säger vi att vi kan köra här på avsnittet. För att så länge vi bara förklarar vad det är och ger lite visuella illustrationer för den som kanske inte vet vad vi pratar om så kommer det nog gå jättebra. Så om man tänker sig nu en höftlyft. Om du kör höftlyft mm. så kommer du jucka upp stången liggandes. I toppläget där så är det den högsta kontraktionen. Då är skinkan som mest spänd. Det där är inte stretchade läget. Tvärtom. Exakt, det är tvärtom. Om man tänker sig nu att man står i en knäböj högst upp. Där är det, det mest kontraherade läget också. Men där händer ingenting för muskeln. Där har vi ingen spänning i muskeln. Där kan man stå och vila innan man ska böja. Så när du böjer nu och böjer på höften ordentligt och flexar höften, alltså att du fäller ihop i höften, då töjer ju du på stjärten. Uh, inte röv, röven liksom så <laughs> utan rumpmuskeln. Ja. Men jag tror ändå man öppnar upp också lite grann stjärten. Det gör man, alltså, man säkert. Uh, <laughs> så, så där är du stretchad. Men ja. du är stretchad under belastning. Precis. Så du har en en, en, en kraft mot det läget. Så, så fort du ställer dig upp så blir det sen lättare och lättare och lättare tills du står upp. Medan om du ligger ner och känner höftlyft så blir det tuffare och tuffare ju högre upp du kommer i höftlyften. Ja. Och trenden handlar alltså om att du ska nu träna i musklernas stretchade läge. Så det kan vara i en biceps curl i början. Om du lägger dig ner och har en hantel som lutar sig så kommer det vara väldigt mycket tryck mot bicepsen. Om du står upp och liksom är i toppläget så kommer du börja vila ner lite grann. Bröstet det kan handla om, ja, bröstet enkelt, där tränar man på samma sätt hela tiden. Det är mm. mer på, i bottenläget. Ja, där precis. har du väldigt mycket stretch i brösten. Så nu har ni fått en bild om vad stretch är och belastning under stretch. basically Så där trendar det väldigt mycket om att det här ska ju vara grymt. Det här är någon fynd man har gjort. Mm. Att så här, om du tränar i det stretchade läget så kommer du få bra med mer muskelmassa. Jag kan ta ett exempel för ryggen mm. också. Tänk en latsdrag högst upp. Mm. När, ö, när axlarna är uppe mot öronen. Du är högst upp här. Det där är det mesta stretchen. Sen när du drar ner latsdragen mot brösten, stången mot bröstet, då kontraherar du. Så. I stretchade läget här, högst upp. Ehm, I det läget då. Eller i en rod. från jo. början, stretchad. När du drar ihop och ror inåt så är det kontraherat. Mm. Nu fattar folk grunden hoppas jag. Det tror jag. jag är säkert övertydlig här, men det är bara för att ingen ska misstolka skillnaden på stretched och kontraktion. Bra. Vad är det som händer här nu? Christian? vad säger folk? Ja, precis. Eh, som du säger, det har hypats upp något ah, hur mycket som helst om att det ska vara så fantastiskt att träna i det här stretchade läget. Och det finns en del fog för det. Det gör det. Eh, för man har sett att det kan ske en viss hypertrofi. som verkar vara lite unik när mm. vi är ute i ett stretchat läge för vissa muskler. Eh, och Det man teoretiserar kring som vi har ganska mycket stöd för det är att det är en hypertrofi där muskelfibrerna ökar på längden istället eh, genom en sak som heter eh, sarkomerer. Det är som små, små rum som ja. sitter ihop eh, längs med fibern. Massa olika rum. Ja. Och I dem så sker det kontraktioner. Eh, men när vi utför då kontraktioner ute i ett stretchat läge mm så kommer vi öka på de här sarkomererna så att vi får fler och fler. Mm. Och en liten detalj då är att de också blir kortare. Men då får vi fler och fler sådana här. Så att muskeln blir längre för att vi får så många fler ja. sarkomerer. Men eftersom muskeln kan ju inte bli längre. Den har ju sitt fäste och sitt ursprung. Exakt. Så då kommer den här massan lägga sig på bredden istället. Mm. Det, här. det här är ett bra, låt mig bara så här illustrera mm. det här för människorna också. Om man tänker sig längder och allt vi pratar om att den inte kan bli längre. Om ni tänker er, liksom, era muskler sitter ju på basically skeletten. Alltså så, senor och så emellan. Men, men om man tänker sig då en överarm, en biceps. Så sitter ju bicepsen någonstans där under armbågen och sen upp mot axeln. Liksom. Men den kan ju inte bli längre för då måste din arm bli längre. Ja. Yeah. Så den sitter ju från start. Så han, han pratar så här coola anatomiska termer, <laughs> ursprung och fäste och sånt där. Och, och det är så man får lära sig när man har pluggat anatomi. Men, men den sitter, den har start och slut. Så är det. <laughs> och Vart starten är eller vart slutet är spelar nog ingen roll. Ditt skelett skulle ändå behöva vara längre om mm. den ska bli längre. Ja. Du måste bli större liksom. Men, men så, så, så med andra ord, om muskeln växer så växer den på bredden. Mm. Och inte i längden för att då måste du få en längre arm. Precis. Och det är lite kul att du säger just det att man måste få en längre arm. För när man har undersökt det här på djur, eh, vanligtvis råttor, som har gjort väldigt mycket, då har man just gjort det. Att man har förlängt armarna och så på råttorna. Att man har Sjuka förlängt. Styrt. Ja, det är sjukt. Man har förlängt benen liksom på råttorna. Eh, för att man vill liksom se den här hypotrofin fortsätta. Man försöker stretcha ut det mer och mer. Ja, exakt. Ja. Genom att be bygga på benen. Mm. Det går såklart inte för människor, men nu har man gjort det på råttor. Jo, det, det, det <laughs> kanske går, men... Kan Kommer ut. <laughs> som frivillig? <laughs> uh, nej, men just för att undersöka det här då, För att det behöver ske en ökad stretch med tiden. Uh, Jag vill inte det spåra sättet. här nu, men nej. har du sett den här grejen som många killar nu gör för att de vill bli längre? Då, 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 då opererar de just och slår typ sönder sitt lårben. Nej. Och, och, och Seriöst? Och så sätter de in en platta. De blir ju typ 5 centimeter längre. Någonting. Och, och man kan göra det här i etapper fler och fler gånger. Så blir man längre och längre. Blir det någon så blev typ 2 meter oh, men, men då tänkte jag, bara, fan, undrar de har gjort? Då har de stretchat ut muskeln. Ja. Då måste de ha dragit, ut, dragit muskeln. För att ja. om man tänker sig att muskeln är som en gummisnodd. Mm. Den är ju slapp när den är liksom uh, sitt ja. mellanläge. Ja. Sen är den ju liksom väldigt kort. Mm. Gummisnodden är som kortast när den är kontraherad. Sen så när du stretchar så är den som då drar man ut den här gummisnodden. Ja. Drar du sönder den så ja, då har man ju tagit sönder sin muskel. Mm. Liksom. Det är ju typisk hamstring ja. Där ökar hamstringen. Det är ju för fan det är sånt där äkligt Man ska inte se sådana videos. Men, men, men skitsamma. Och, och, mm. och då har vi liksom. De här råttorna har man då försökt stretcha ut muskeln mer och mer. på För att få den här stretchade mm. hypotrofin. Ja precis. Så här är det. Du har dina sarkomerer yep. som kommer bli flera med den här typen av hypotrofi. Yep. De kommer också bli kortare. Yep. Men de har ett gummiband på sig som heter titin. Mm. Det är ett ämne som stretchas ut. Det är det att det här titinet kommer sitta på en mindre sarkomer. Yep. När vi bygger på de här. Vilket kommer att betyda att det här gummibandseffekten där. Den blir slappare och slappare med tiden. Yep. Så... När vi har haft sån här hypotrofi efter ett tag, vi säger två månader mm. med den här eh, långa hypotrofin som växer på längden. Så kommer vi få ett slappare gummiband. Mm. Eh, det är viktigt att så, så du kan inte få den här uttöjda gummibandet när du har gjort det flera gånger? Nej. För att du, du bygger på de här sarkomenerna ja. som gör att det inte är liksom... Och, och, och vad, är, vad är det? Du sa att det var som ett rum. Mm. Det är rum som sitter i. Liksom. för det enda jag tänker på i gummiband. Om du, liksom, om du håller på med ett gummiband som är helt nytt. Mm. Då är den ju jättespänd. Ja. Och sen så kan du liksom töja ut den. Du mm. kan ju töja ut den. Men ja. det som händer är att den typ spricker lite grann här och var. Så den drar ju ut sig på ett eller annat. Alltså, det, mm. det är ju någon skada ja. i gummibandet som gör att liksom den inte har samma elasticitet. Mm. Men, kan... men här i muskeln är det inte samma sak kanske. Det är kanske är något annat som sker. Mm. Nej men så är det. Om vi säger att vi har ett rum här. En sarkomer yeah. som vi kallar för rum. Tänk att man kan se det här också på Spotify. Ja precis. Jag tänker om de som kan se nu ser att jag försöker illustrera en sarkomer. Sen sitter det ett gummiband på den här. Mm. Sen då när sarkomeren byggs på, bygg på flera med yeah. den här typen av hypotrofi. Blir den också kortare. Men gummibandet är ju lika långt fortfarande. Yeah. Vilket betyder att det kommer ju sitta på den här sarkomeren. Yeah. Men det kommer ju sitta slappare på. Yep. Hade vi förlängt en sarkomer då hade ju gummibandet stretchats ut. Mm, men hur förlänger man en sarkomer? Det kan du ju inte. Nej. Eh, utan vi får ju fler som blir kortare med den här typen av hypotrofi. Yep. Så man kan säga att gummibanden som sitter på sarkomererna blir ju slappare och slappare. Yep. Därför kommer hypotrofin liksom inte funka i all oändlighet utan sen när det är förslappat då kan vi inte öka på hypotrofin. Det var ju det man kunde göra i dotter genom att förlänga benen. Alltså, då drog man ut, då fortsatte man liksom. Ja, då kan du ju fortsätta. Stretcha. Man flyttade ursprung och fäste. Ja, precis. Vilket så. du inte kommer göra på människor. Men där ser man ju liksom det är begränsningen. Nästa grej. kommer nästa Jag vill förlänga min arm för då kan jag få lite större <laughs> biceps. Det kommer nog. Men, men viktigt att förstå här att vi pratar inte om allmän hypertrofi här. Vi pratar om hypertrofi från mm. det stretchade läget. Alltså att man har liksom en liten pott här att hämta. Mm. Basically. Den här, att träna i det stretchade läget kan ge en liten pott att hämta. Vi kommer komma in i om det ens gäller för allting här. Eller om det är bara för vissa muskler. Men, men oavsett vad. Eh, när man har gjort det ett tag till och med så eh, har man mättat det. Basically, ja. Om du inte vill förlänga din arm eller ben. Eller Exakt. Vad, det, eh, Exakt. vad är det nu än handlar om. Och, och, och det är rätt intressant det där att det är liksom. Eh, att att någon, allting har en viss platå på, på ett mm. eller annat sätt. Att det är så här, nu har du hämtat det här med kroppen anpassar sig ändå. Ja. Liksom, och vi försöker liksom jobba oss runt mm. och hitta olika sätt att få mer och mer hypotrofi på. Yeah. I slutet på dagen det är det bara så här steroider. <laughs> <laughs> men ja, men intressant. Men det här har ju då hettats till med tanke på att det finns vissa mm. studier som har visat på att man kan mm. få gains ja. av att träna och belasta i det svetsade läget. Mm. Det enda fördelen jag ser är ju så här, första, eller den första fördelen jag såg var ju så här Fan vad bra, då kommer folk kanske börja använda lite mer full range of motion. Mm. Att liksom man börjar liksom inte köra fuskgrepp man börjar kanske töja ut ordentligt. Man går hela vägen ner i, i övningar och så. Så på så sätt så är det ju en rätt ja. positiv grej. Absolut. Men, mm. kör, förklara, mm. vad är problemet här? Mm. Nej men äh, grejen är när vi är i de här utsträckade lägena så har vi kanaler in till muskeln som öppnas upp av den här mekaniska stretchen. Liksom. Yep. Och det gör att framförallt kalcium flödar in i muskler. Vilket det ska göra för att vi ska kunna göra kontraktioner och så. Men det kan bli en onödig, ett onödigt flöde av kalcium in till muskelfibrerna. Och då kommer det stöka till det och sura ner miljön kan man säga. Yep. Och efter det så kommer det ske en små mikroskador på musklerna. Som yep. sen kommer öka muskelnedbrytningen. Uh, vilket är ja. inte så önskvärt. Ja, det här är ju någonting mm. man har trott innan. Mm. Uh, att, alltså att muskelskada ja, har precis. en hypotrofi, mm. en fördel för hypotrofi. Men det mm. har man ju märkt mer att det, är så här, det korrelerar kanske. Precis. Det verkar inte gynna hypotrofi. Det är precis. som att man rasar sitt hus och bygger man upp det igen. Ja. Uh, mm. uh, så, så, det, så där vill man ju liksom vara försiktig för att återhämta sig ja. och för att inte. Ja, men för att inte backa bandet. Men, men det finns ju en till grej som är the shit i det här. Varför mm. det inte ska vara så överhypat. Mm. Det är ju liksom, jag försöker så här lurka ur ur dig ja. nej, men, nej men alltså så att det har ju blivit, eftersom att trenderna har blivit så så gör ju nu många, många väldigt mycket missar. Mm. I form av att stretcha och jobba på det stretchade läget överallt. Ja, ja precis. Ja, det har ju tagit lite för mycket fart det här. Mm. Och Folk kör liksom att nu ska vi stretcha eller träna i sträcka läget. Precis alla muskler, allt vad vi har hela tiden liksom. Det är liksom det, är det nya. Ja, pendeln har slått över liksom till något extremt. Men troligtvis så funkar inte det på riktigt alla muskler. Och det har hela grejen liksom. Nej, precis. Det kommer troligtvis inte ge effekt och troligtvis säger jag för att det är inte helt undersökt än på alla muskler vad som händer när vi tränar på det här sättet. Men man kan få en god fingervisning om vart det kommer funka och inte. Mm. Och då ser det ut som att det här kommer funka på underkroppsmusklerna. Samtliga, kanske inte vaderna. Men också kommer det funka på pectoralis major, det vill säga stora bröstmuskeln. Yeah. Tror man i alla fall. Och det har att göra med hur sarkomerer och titin är uppbyggt i varje muskel. För det skiljer och då kan man på förhand se om den här passiva spänningen som man vill åt i det stretchade läget, om det kommer ske eller inte yeah. i det stretchade läget på de här musklerna. Mm. Så därför verkar det som att det kommer funka för bröstmuskeln och nästan alla muskler i underkroppen. Mm. Och, och det här var ju liksom så att då, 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 då tänker man ju på en gång så här, men varför inte ryggen om jag stretchar där? Mm. Och vad händer med gummibandet? Och, är det ett en annan muskel. Men där sa du någonting väldigt bra. När vi, mm. när vi bollade lite om det här. Varför det inte skulle ge samma. Och, det, och, och, och du, du förklarade det så bra. Så kör. Mm. Nej men då är det den här strukturen med sarkomener och gummiband. Som aldrig kommer att spännas ordentligt i du ytterläget. Du är slapp. Äh, även om du stretchar ut precis. till max så får inte muskeln, alltså muskeln Nej. är inte helt uttöjd. Nej men precis, även om jag stretchar min, mina lats för de som ser nu på video, ja. allt vad jag har, så kommer det ändå inte stretchas här ordentligt. För att gummibandet, eh, det som heter titin, det är det som måste stretchas ut. Det gör inte det hur mycket jag än gör så här. Även, exakt, du måste förlänga din arm. Ja, exakt. Ja. Om jag hade kunnat göra det då kanske den här hypertrofin kan ske liksom. Mm. Men nu har man ett förslappt slappt gummiband då i den här skulpturen. Från början. Exakt. Ja, från början. Liksom. Exakt. Och det kan man ju tänka sig om man sträcker sina hamstrings eller sina framsida mm. lår. Och så, alltså, det drar ju som fan. Mm. Om, alltså, om man nu är stel ja. där. Men man kan ju vara stel i lats och så också. Absolut. Men oftast är det också bröstet som man liksom känner, så här, ja. oh shit här drar det som fan. Mm. Um, men, men sen, sen så. Sen så kanske det är så att så, ah, om jag stretchar ut min biceps till max, om jag liksom spänner ut armbågen helt eller liksom mm. extenderar min armbåge helt mm. eh, och, och liksom sträcker ut så känns det ju inte som att det stretchar så mycket Nej. Med biceps. Nej. Nej, men rent anekdotiskt så håller jag helt med och det är samma sak i bröstmuskeln. Liksom. Den kan du få en ordentlig stretch i med en bänkpress med rätt eh, så brett grepp. Liksom. Mm. Då känner du känner hur det Känns nästan som att de ska spricka liksom eller töjas mm, av nästan. Men du, om man drar bicepsen bakom kroppen så börjar det ju dra i bicepsen. Mm, ja. Och det är ju genom axeln. Mm, precis. Men det kommer ju inte räcka ändå. Varför. För det här är också en intressant skillnad. Det finns ju väldigt mycket hypertrofi. som kan komma från att man bara stretchar också. Alltså inte mm. har någon belastning nu. Det finns ju vissa studier på det att du kan ju stretcha till exempel bröstmuskeln ordentligt liksom, ja. och så får du en viss hypertrofi av det. Men det är inte samma sak att ha belastning i nära ytterläget som det är att bara stretcha. Nej. Vilket kanske är självklart för många men många vill tro att det är precis samma liksom hypotrofi ja. av bara stretcha eller ha belastning nära det läget. Och det är för att det här är titinet, då gummibanden som sitter på sarkomererna. Den är, för att göra det ännu mer komplicerat, uppdelad i tre delar. Yeah. Med en liten del som är väldigt stel och en som är lite mer medgörlig eller man ska säga. Yeah. Och du aktiverar olika delar av det här titinet Om du bara skulle stretcha till exempel. Yeah. Eller om du bara skulle, eller inte bara, men om du skulle köra i det utsträckta läget. Mm. Så aktiverar du en annan del av mm. ledtetinet. Så att du har liksom mer hypotrofi att hämta av att träna i det utsträckare läget. Än vad du skulle ha av att bara stretcha. Yep. För som sagt, bara stretch kan ju sjukt nog ge en del hypotrofi också. Men den kommer avta ännu snabbare. Och det är lite rookie gains. Ja, exakt. Yep. Det kommer snabbt men det försvinner snabbt. och du... Mm. Men vi låt oss fortsätta på biceps där. För där mm. har det ju varit en sån grej att så här, belastningen till exempel en övning som många tänker på den här klassiska biceps mm. preacher curls. Yeah. Där man sätter armbågen på en sån här snekudde mm. eller vad det nu är. Alltså man, man sätter fram armbågen mm. och man har en vikt då. Då får man jättemycket belastning i stretchade läget. Mm. Och där har man ju också sett i studier att så här, shit den där gav ju sjukt bra mm. eh, hypotrofi till skillnad från typ vanliga ja. biceps curls. Ja, men precis. Och då har man kanske förväxlat då den här alltså att alltså det är så här... ja men det är stretched. Mm. Ja Stretched mediate. Mm. <laughs> ja men precis. Många vill ju hävda att det var det vi såg där, att det var den här unika hypotrofin av att den växer på längden muskeln. För att vi hade kontraktion. En Ja, i det stretchade läget. Men saken är ju ändå, om vi går tillbaka till det, att troligtvis så kan vi inte få den här hypotrofin i biceps. För vi kunde inte få det i så mycket eh, överkroppsmuskulatur. Däremot det som kan förklara den här skillnaden man såg eh, i så bra resultat från Preacher Curls Det var det att biceps i sig har eh, som bäst förmåga att skapa kraft i det stretchade läget. Eller alltså i ett ganska uttöjt läge. Mm. För då är, för att gå in på lite nödvändiga saker, finns ju inre hävarmar i musklerna. Ja, vart de sitter liksom. Ja, precis. Och då är det liksom olika vinklar som ändras hela tiden beroende på hur du rör dig med muskeln. Mm. Och biceps kan redan skapa som mest kraft när armen är helt utsträckt. Yep. Så den jobbar som bäst där. Mm. Så det är ganska väntat att se god hypertrofi från preacher curls för att det är en väldigt bra övning för just biceps. Det är en bra position att trycka på. Ja, precis. Så det du gör så bra med en preacher curl det är ju det att du har belastningen i ytterläget där biceps också kan skapa kraft. Ja. För en dålig övning hade ju varit att ha mycket belastning där den önskade muskeln inte kan skapa kraft. Liksom. Nej, jag Det hade varit lite korkat. Jag fattar. Nu kanske några tänker så här om jag står upp um, och, och liksom har armen i 90 grader för biceps mm. så kan jag nog hålla i mer vikt mm. än om jag hade lagt mig ner och haft en utsatt läge mm. i en preacher girl. Ja. Ja, man, man, man är ju svagare i preacher girls. Mm. Ja, man, man. Och, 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 och då har vi den yttre hävarmen kanske som mm. förklarar. Ja. <laughs> alltså, då, då, mm. då, då handlar det om att den är så pass långt ut. Mm. Så, ja. Men om ja. Ja, man, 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 man räknar på det rent fysiskt mm. så kanske man ändå är starkare i det inre hävarmen. Ja men precis. Det, det syns ju inte alltid utåt sett men muskeln skapar ju som bäst kraft för att den inre hävarmen är som den är på yeah. insidan. Och det ska ju matchas med Utsidan. den yttre belastningen. Så att när kravet är som störst på övningen yeah. vill man att muskeln ska kunna skapa så mycket kraft som möjligt för att möta det. Liksom. Mm. Och det är precis det du gör i en preacher curl. Mm. Du möter liksom? Du matchar, ja precis. Det, är en, det finns en term som heter neuromekanisk matchning. Och Det är just det här vi pratat om nu faktiskt. Att vi ser till så att vi matchar den yttre härvarmen ja. med den inre. Ja, så, att så, så, att bara så att folk fattar när vi säger yttre härvarm. Mm. Då, då alltså här, om, om du håller en hantel och kör axel, lyft åt sidan längst ut så är det jättetungt. Och det är för att då är vikten jättelångt ifrån mittpunkten. Mm. Så där har den här varm liksom hela vägen ut. Och så, då, då skulle, om, om det här nu skulle vara biceps som vi pratar om då skulle du kunna framstå som att men vadå, jag är jättesvag där ute ju. Mm. Och det är för att det är jättetungt. Men mm. vad muskeln behöver göra inuti är, ja. där är den väldigt stark. Mm. Eh, nu kanske inte det appliceras i en axlyft åt sidan. Men, nej, men, nej. Men, men om vi nu skulle överta det här till att så här, mm. ja, men jag är rätt svag i biceps mm. i preacher curl, Jag kan ju ta mycket mindre vikt för ja. att armen är så pass liksom, ut, mm. långt ut. <laughs> Uh, ah, men, men matchar vi då mm. den inre här varmen så får den jobba sjukt mycket. Ja. Uh, och där känns det också lite grann som att man typ kan dra av biceps. Den övningen är typ så farlig om man inte värmer upp ordentligt. Ja precis. Det är ett utsatt läge liksom i ett så utsträckt läge med den höga belastningen där. Ja. För i en vanlig bicepscurl om du står rätt upp och ner med en hante. Liksom, svårt att liksom. Ja för då kommer du ha som högst belastning när armen är 90 grader, alltså det vill säga att fingrarna pekar rakt fram kan vi säga. Exakt. Då är ju den yttre eh, hävarmen som störst ja. och då är, då är det som tungast. Men biceps jobbar ju som bäst ganska nära ett utsträckt läge. Ja. Men eh, om man kollar på de musklerna som böjer i armbågsleden så är det ju tre stycken ganska stora varav biceps är en och de, de samsas ju såklart om att lyfta upp armen så. Ja. så att, eh, alla de tre samverkar ju men vid lite olika vinklar i armbågsleden då. Yeah. Men biceps som sagt är, har ju störst inre härvarmare mm. när det är utsträckt läge. Jag fattar. Nej men det vi ville säga med det var att många trodde då att så här, men vadå, då är det stretch som gäller i allt. Mm. Men det verkar som att just nu, ingenting är så klart. det här är ju väldigt nytt allting mm. också. Det verkar ju som att just nu att man får de här stretchade belastnings de här gainsen från, det, från bröst och ben. Ja, ehm, är... Och du sa inte vader, det suger ju. Nej, nej precis. <laughs> Varför inte vader? <laughs> nej, nej, men då är det det här med... Och de är slappa? Ja. ja. Ehm, från början liksom, så är det så bara slappt där att du, du kan inte spänna ut det här titinet som signalerar till att få den här typen av hypotrofi. Mm. Ehm, ja, som... Det är bara att ge upp vad den ändå grabbar. Ja. Precis. Nej men lite som du sa, det är fortfarande, jag ska inte säga osäkert, för det finns extremt mycket forskning på det här, framförallt på djur, och då ser man liksom att de här mekanismerna funkar precis så här. Och även många duktiga forskare som har gjort liknande sånt här på människor, är liksom övertygade om att den här typen av hypotrofi sker. Liksom. Mm. Och så pass mycket som det är på tapeten nu, så görs det nog sjukt mycket forskning just nu på just det här. Mm. Så att vi får se svart på vitt, ja oh, den här muskeln kommer gynnas av, av den här träningen i det stretchade läget. Det är, det är läget. bra, så kan man anpassa. Ja. ja men precis. Men, det... men, men, men jag, tänker så här jag, jag tänker så här, det här handlar om belastningen i stretchade läget. Mm. Det gör ju inte att om en annan muskel, till exempel, om man tar typ till exempel biceps, triceps, mm. det betyder ju inte att du inte ska stretcha ut din muskel. För, att det, för att det har någonting med full range of motion, att man mm. verkligen kör i utsträckt och i kontraktion. Mm. Att man verkligen töjer, att man kör i ett fullt rörelseomfång. Yeah. Alltså, det här handlar mer om att du sätter dig i vissa vinklar som gör att du har den mm. högsta belastningen i stretchade läget. Och sen kanske mm. du till och med fortsätter i stretchade lägen och de här mm. partials som, man sa, ja. som här fusk. Att du fortsätter mata ut där. Mm. Uh, men, men det här betyder ju inte att du inte ska träna en full range of motion. och du kör triceps liksom, extensions. Mm. Du ska fortfarande böja ordentligt i armbågsleden. Ja, ja. oh, ja. Du ska fortfarande kontrahera mm. ordentligt. Ja. Uh, kör axlar liksom, axlar. Ja. Precis. Fortfarande hela vägen mm. in och ut. Om det är någonting bra det kan leda till liksom, den här som nu blir lite överdrivet om yeah. träning i utsträckning läget så är det ju vikten av att köra en full range of motion i typ allt alltså. som utgångsläge i alla fall. Yeah. För då kommer du också fånga med den här typen av hypertrofi vi pratar om. Liksom. Yeah. Så att du behöver inte ändra på så mycket egentligen i din träning för att vi har pratat om allt det här. Utan, Tänk istället att okay, det är viktigt att vi har full range of motion för då finns det en viss hypotrofi du förmodligen kan skaffa dig liksom, som du annars inte gör. Och det Kanske är att du har en, kör en hack squat liksom, ganska djupt om du inte har gjort det innan. Eller om du är till så att du kör rumänska marklyft, får en stretch liksom, i gluteus ja. och så vidare. Så att man inte... Vill du ha en större röv, töj röven. Ja. Så Nej, men jag undrar om inte höftlyft då också kommer bli nedgraderad om man nu börjar titta på det här. Och liksom börja liksom lägga mm. mycket fokus på typ så här stretchad och partials för öven i det stretchade läget. Mm. Och sen jämföra det med då höftlyft. Mm. Alltså, då typ skulle... partials, i kontraktion, partials i toppläget ja. versus mm. partials i stretchade läget. Men jag skulle säga att det här med partials kanske man inte vill nöta på med för mycket beroende på det vi var inne. Med återhämtning alltså. Ja men exakt. Det är ett utsatt läge där ja. i det utsträckta läget. Där vi kommer att belasta återhämtningen väldigt mycket. Ja. troligtvis med mikroskador och ökad muskelnedbrytning. Men däremot höftlyft som du pratade om. Den är en väldigt bra övning av ett annat skäl. Ja. För vi pratade om neuromekanisk matchning. där att man matchar den inre hävarmen med den yttre. Mm. Och om vi kollar på just gluteus så har den väldigt stora inre hävarmar i ett kontraherat läge. Mm. Den är bra där. Ja, precis. För då har du ju den yttre belastningen som störst i toppläget yeah. samtidigt som de inre hävarmarna är som störst. Så då kan du skapa som mest kraft när den yttre man är som störst. Mm. Vilket är precis det vi vill när vi ska matcha övningar. Mm. Men då blir det ju verkligen helt värdelöst att hålla på med de här pulshöftlyften som alla håller på med. Ja, du, ja. Och gummibanden, och att Du utnyttjar inte din belastning nej, nej, och vad du klarar av. Det, det är bara ren så här blod i röven. Ja. Men höftlyft är en fantastisk övning för att bygga röven och a. inte framsida lår eller, eller lägga fokus på hamstrings. Och det här, eh, skrev ju Andrea en bra artikel om faktiskt på certain, mm. kommer jag ihåg. För hon pratade just om rumpträningen. Och mm. då gick hon in på det här som är så bra med långa och korta lägen yep. för övningarna. För gluteus, yep. det vill säga rumpan. Mm. Och då, jag kommer inte ihåg exakt vilka övningar, men hon pratade om att hufflyft är ju en övning i det korta läget. Yep. Så det är väldigt bra att ha med den. För att då har vi den här matchningen som vi sa. Och förmodligen. Tungt. Precis, det är tungt där gluteus kan skapa som mest kraft. Ja. Och samtidigt som hon tog upp de här övningarna som eh, eh, är långa. Ja. Man, man, man kan man säga att liksom. Ja, precis. Mm. Och då får du den här stretchen och belastning i yttre lägen. Mm. Så att du kan få den här typen Exakt. av hypertrofi. Och sen har du höftlyften som är så bra lämpad för gluteus mm. hävarma så att säga. Exakt. Om man nu kör hela vägen upp då. Så ja. inte men den är rätt värdelös i svetsade läget. Ja, du, precis. du får ju inte sån, sån ord, ordentlig fällning. Du kan Nej. inte liksom få upp ditt knä mot ditt bröst. Nej, om man säger så. Nej uh, den är ju till för det korta läget. Exakt. så att säga. Exakt. Nej, men fan, alltså det här är ju så här nörderier, det här är optimeringar. Men någonstans måste man också tänka på att så här, ju mer sånt här man kan, ju effektivare blir dina träningspass och du lägger mindre energi och mindre tid på det. Mm. Du gör mindre liksom onödigt. Det, det som förmodligen inte gör så mycket. Ja. Så det är rätt bra att kunna sånt och bara säga ah, ja men då, så, då kanske jag kan skippa det och bara, eller ändra om så. Mm. Du, du vill ju, för många är såhär, ja men jag bryr mig inte så mycket. Det är, samma, det är fel mindset. Alltså, om du inte mm. bryr dig så mycket då är det ännu viktigare att kunna optimera den lilla tiden du har på att verkligen säga. tänk om du kan mm. få 95% av alla resultat mm. på tre gånger mindre tid. Ja, ja. Det är ju guld. Liksom. Och vi kommer ju ha ett sånt avsnitt eh, om tio minuter här, ska vi spela in, men den kommer inte komma samma vecka såklart. Men det kommer handla lite grann om lite volym och, och liksom kvalitet. Volym, alltså hur mycket man gör. Mm. Men det här var ett skitbra avsnitt. Jag vet inte om det är någonting mer du vill tillägga. Nej, vi har nog täckt det jag tänkte mm. och lite till tror jag. Men det finns någonting jävligt viktigt att tillägga. Mm. Det är att folk borde börja skriva upp sig på vår vipplista lista För att den här vipplistan listan håller vi på nu matar in lite gratis kurser. Vi kommer också att annonsa bok nummer två som handlar om allt som har med hur du får maximalt med gains. När jag säger bok nummer två så är det ju inte såklart Surtans bok nummer två, utan jag har ju skrivit min bok och Surtan kommer att ta fram bok nummer två där har vi faktiskt med Hiller som har varit med och hjälpt till jättemycket med faktainnehållet och vi har två faktagranskare. Vi har bland annat mig som extra eh, kritiker. Yeah. Eh, och den här boken har nog fyra, fem personer varit ändå involverade i och liksom sett till att den kommer bli så bra som möjligt. Så skriv upp er där på den här vip-listan så att ni kan få ta del av lite gratis kurser gratis information, nyheter men även få vara en av de första att får köpa den här boken. Eh, men annars Förutom att skriva upp sig på VIP-listan, ge en kommentar, följ oss på Spotify eller vilken poddapp du än håller på med, kika in våra artiklar, Andreas, Rickel, Hilles artiklar och så hörs vi till nästa torsdag. Stort tack. Tack själv. Ha det bästa, tja. tja.